Ja, kära vänner. Det är en händelserik tid. Det är en fantastisk tid. Det handlar om information. Det handlar om informationshantering. Mm, det gör ju det. Verkar vara viktigt det där med information. Mm. Språk är bra att kunna. Fast kanske inte på det sätt som folk nästan alltid föreställer sig. Därmed skriv rakt, skriv kort. Skriv enkelt, skriv riktigt svenska. Det är nog ingen höjdare liksom. Nej, det blir inte så fritt. Det blir ju inte, det blir precis tvärtom alltså. Mm. Tänk inte så fritt alltså. Tänk rakt, tänk kort och tänk enkelt. Då blir det för jävligt alltså. Om det är så att någon får för sig och börjar gynna sig själv på bekostnad av alla andra. Mm. Kan bli fel det där. Då kanske det uppstår någonting som vi brukar kalla för den djupa staten. Kära vänner, det är fredag idag. Ja, det är fredag den 11/11/2022. Oj, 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 oj. Första världskriget tog slut då. Mm. Numerologerna, de dreglar. Mm. Man behöver egentligen inte göra det. Man behöver bara ta numerologin och så ser man liksom allting som händer. Det är bara så. Det är predestinerat. Mm. Sådär. I någon mån är det ju det, men det är storskaligt alltså. Det är storskaligt kan man säga i så fall. Ja, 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 ja. Ja. Mm. Elfte, elfte, ja. Ja. Och fredag. Mm. Och som alltid på fredagar, då är det dags för ett fredags. Ja, terrorattacker och telefonavlyssningar. Oj, nej, Ericssons tillåtelse bland annat från amerikanska regeringen att sälja telekomutrustning till flera förtryckarregimer, bland annat Sudan, Syrien och Iran. Och för att lyssna av sin egen befolkning, mutor, Clinton, ja, Donald Trump, den djupa staten, rensa träsket. Mm. Rensar man det där på 2 minuter? De flesta börjar fatta att det kanske inte var någon bra idé det där med att avrätta Hillary Clinton på Gitmo. Nej. Det gick liksom inte ner på djupet på det sättet man skulle kunna önska sig. Strukturen blev liksom kvar på något vis då. Märkligt det där, alltså det tar tid att exponera det där på något vis. Det måste också göras till någon form av sedelärande exempel för eftervärlden, jag tror faktiskt det. Vad tror ni? Det kan vara så. Men först som alltid ska ni ha det största av tack för allt ni gör tillsammans med mig till exempel. Det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och det allra största av tack för att ni hakar på telegramtjänsten och sprider under poddar och så vidare. Ja. Mm. Det är mycket nu, ja. Mm. Fantastiska tider skulle man kunna säga. Det kommer liksom fram på djupet att det är hela tiden den här... Ja, det är lite grann som Harry Potter nästan, va? Mm. Det är någon onämnbar entitet som tycks styra och greja och has. Eller har gjort det i alla fall. Gör inte det längre, verkar det som. Går dåligt som fan, alltså. Tungt, alltså. Mm. Måste man kanske motverka eller bearbeta den djupa staten inifrån ordentligt? Kan man ha gjort det? Mm. Hur gör man i kärnan i så fall, tro? Mm. Fri oberoende press har vi ju i det här landet, det vet ju alla. Det här är en demokrati som man säger, ingen monarki alltså. En demokratisk monarki. Mm. Brukar, från början var det nog kanske, skulle man kunna säga att man valde kung, men ja. Sen gick väl det i stå, antar jag, kan man säga. Mm. Ja, ja. Och Iran. Konstigt det här. Har det varit infiltrerat? Hur var det där 1953? Mossadegh. Mm. Det hade något med olja att göra, jag för mig, va?
brittiska kungahusets olja, tror jag det var till och med. Det var något British Petroleum historia där också. Och så var någon Kermit Roosevelt inblandade där, tror jag också. Det var lite CIA inblandade där också förresten kanske. Ja. Shahen av Iran. Han var inte alls så jävla kontrollerad. Nej. Men han skickade sin donna till Sverige på shopping. På NK. Konstigt. Undrar om de hade telefoner i Iran. Ja, de hade ju i alla fall, några fick sälja, det sa väl Donald Trump där 2016, någonting med Ericsson och Iran, va, tror jag. Jag undrar hur det där går till, men undrar om man håller på med det där och verkar utan att synas, om man så att säga aktivt agerar för att minska synligheten över tid. Kan det vara en liksom kärnpunkt i själva modus operandit då då? Eller för det modus operandi man begagnar sig av. Det skulle kunna vara det faktiskt. Det skulle kunna vara det. Ja. Ja. Och nu är det ju sådana här G7-möten och grejer. Och Iran beklagar sig över vad västvärlden håller på med. De verkar ha en upplevelse av att det finns någon form av dubbelhet i västvärlden eller västerländska agerande. Det verkar som man har uppfattning att det finns någon form av djupstat. Donald Trump, han delar den uppfattning, det kan vi nog utgå ifrån. Att det finns en viss institutionaliserad korruption som aktivt försöker dels dölja sina förehavanden och dels verkar för enskilda nyttomaximeringsintressen, att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är nästan lite kvintessansen i det här, tror jag. Och det har det nästan varit från början, alltså. Det här är ett folkbildningsprojekt. Det största under planetens historia. Informationsrörligheten. Helt annorlunda nu än vad de någonsin har varit tidigare. Ja, det där är ju märkligt då att inte det finns i Sverige på det viset. Nej, faktiskt alltså. Det är ju konstigt. Och det här med terrorgrupper. Sa inte Recep Tayyip Erdogan någonting om det här? Ja. Och sa inte kineserna något om Sverige och pandemin? Och svart hål. Vad kännetecknar ett svart hål? Det är ganska hög gravitation där. Som jag har förstått saken. Jag har inte varit där och tittat efter. Alltså, så jag får ju gå på, så att säga, uppgifterna. Ja. Men om vi nu leker med tanken att det är så då. Det graviterar dit liksom. Man kan säga att det rullar lite lutar. Ja. Det gör väl från djupa staten också i så fall då. Ja, det här pandemin, ja. Ja, kostar massor med pengar också. Pengar, ja. Valutafinansiellt system. Det där är konstigt. Kan det vara något fel på det där systemet som man inte vill erkänna? Att det har funnits där från början, kanske. Och det här har varit, så att säga, ett transportmedel eller ett verktyg för att plundra befolkningar. Och ingen har sagt något. Det är väl konstigt. Alltså man kan väl nästan säga så här, att om det här valutafinansiella systemet är långsiktigt dysfunktionellt, alltså fungerar det inte på lång sikt, och man har underlåtit att tala, vad kan det möjligen bero på? Och då blir den här frågan om den djupa statens existens eller inte, den blir nog lite sådär obsolet. Den behövs liksom inte längre. Det är helt, ja, det är ett axiom helt enkelt. Det kan liksom inte vara på något annat vis. Är det här monetärmekaniska systemet dysfunktionellt, alltså blir skuldmättat, ja, då är det ingen diskussion om att de här krafterna som verkar för att bevara det här,
De gör inte det för samhällets bästa skull. Nej, de gör det här för att gynna sig själva på andra människors bekostnad. Det är vad som händer. Mm. Och det här, det är inte särskilt svårt. Och det blir allt mer tydligt nu för varje minut som går. Så fort går utvecklingen. Och det är alldeles fantastiskt. Ni är helt fantastiska nu. Det är bara att konstatera då. Ni är makalösa. Ja, och i de här sammanhangen nu så, ja, vad ska vi säga egentligen? Information, och den ska vara hemlig helst. Varför inte öppenhet och transparens? Varför är inte det en väg fram? Det finns alltså en annan part som på något vis alltid skulle dra nytta av det. Det, liksom blir, det måste finnas en fiende för att det ska behövas hemligheter. Ja, men om alla bara vill alla väl, då kan det inte behöva så mycket hemligheter. Nej. Men problemet är kanske att alla vill inte allas bästa. Mm. Och redan där igen så är vi tillbaka där. Finns de här enskilda intressena? Mm. Är det de som gör att det krävs hemligheter, att det krävs sekretess och så vidare? Mm. Ett samhälle. Öppenhet och transparens. Vad är det här för någonting egentligen? Ens? Mm. Och i DN idag så konstaterar man att det finns sovande spioner i Sverige. Det är väldigt vad spionaffärerna haglar nu här. Helt plötsligt. Och samma sak med Iran börjar tjata om det här med dubbelheten. Det där man arrangerar terroristverksamhet helt enkelt. Mm. Man iscensätter olika händelser för att skapa opinionsbildande utvecklingsförlopp. Ja. Det är som att det är planerat, en dramaturgi, ett manus, en långsiktig strategisk planering. Det är ju konstigt att det behövs en sån hemlig långsiktig planering i ett öppet och demokratiskt samhälle. Ja, visst, ja, det beror ju på att de är så avundsjuka på our way of life liksom. Jaha. Ja, men så kan det ju vara. Det vet man ju inte riktigt. Men han är på hjärtat. Allvarligt talat alltså. Mm, jag vet inte om det klingar så där jättebra längre. Gör det? Det är lite osäkert. Norsk polis grep i måndags en man som tros ha levt under falsk identitet och misstänks vara rysk spion. Ja. Falska identiteter finns det som, men det här med folkbokföringen. Mm. Ja, det har ju att göra lite med den här röstlängdsfrågan till exempel. Mm. Om Facebook sparkar brigadvis med personal. Mm. Finns den personalen ens? Mm. Twitter? Mm. De där verkar vara någon form av opinionsbildningsverktyg. Jag visste att de har skapat det, de här plattformarna. Big tech. Ja. Underrättelsetjänster. Jag undrar varför då? Varför kom någon på det att man skulle ha det så? Mm. Ja, ja. Katlahornet, ja. Till och med sagorna. Och Astrid Lindgren. Hon som umgicks med Ivar Thor Grey på somrarna. På sommarstället i Roslagen. Mm. Det där uppe, där, ja, uppe på Rådmansö och sånt där. Det är gamla, ärevördiga marker. Mm. Inte bara för de stora organisationerna som invasionsförsvaret hade. Det gick ju ut på att man måste ju hålla sagorna igång. Ja, och var skulle Astrid annars bo någonstans? Mm. Det var speciellt. Hon köpte, en gång så fick hon nästan in en sån här vaxholmsbåt i vardagsrummet. Va? Var det inte så? Undrar om det var gått något snett då någonstans. Tydligen. Inte i farleden i alla fall gick det. Nej.
Han gick lite på, ja, utanför, så att säga. Jaha, och ja, det är långt ifrån den enda som finns då, den här sovande agenten. Och det här är omfattande, säger Gabriel Wernstedt på Säpo, om underrättelsehot mot Sverige. Ja, konstigt. Det måste vara så, alltså. Det måste vara avundsjukan det bygger på, alltså. Ja. Eller maktgalenheten, expansionslustan hos andra makter. Ja, nu vet ju vi i och för sig att de har jävligt trångt med utrymme, alltså Lebensraum i Ryssland. Så har det alltid varit, alltså. Det har varit ett litet land där det är trångt. Inte så mycket naturresurser. Ja. Dålig innovationsförmåga. Ja. Inget fritt tänkande. Ja. Vi är lite smartare än vad de är. Så är det ju. Det har vi lärt oss. Ja, de har inte sån utpräglad förmåga till fritt tänkande som vi har. Det fick man lära sig på officershögskolan till exempel. Tänka fritt är stort, men tänka rätt är större. Det låter som att någon har inte tänkt så jävla noga på det här, alltså. Eller rättare sagt, alldeles för få tycks ha tänkt något alls. Ja, mannen som är drygt 35 år gammal anses utgöra ett allvarligt hot mot Norges nationella säkerhet. Han tros vara den första så kallade sovande agenten eller illegalisten. Jag ber att ni noterar det här, illegalist, alltså. Det är förmodligen ett uttryck som kommer synas väldigt mycket i media framgent, och det behöver väl inte vara helt fel heller. Det kan ju faktiskt vara applicerbart. Man kan väl säga lite grann som att någon som i akt och mening på oriktiga grunder befinner sig i landet och motverkar det allmännas bästa. Så kan man säga. Men för det kan ju inte från förvaltningens sida påstås att förvaltningen inte är till för all... Det går inte. Nej. Det håller inte streck. Det går snett. Ja, det är ovanligt att man griper såna här illegalister, och de har flera års utbildning i hur man håller sig dold. De verkar utan att synas också. Och det verkar väl vara så man måste göra om man ska komma åt den djupa staten. Så alla de här spionfrågorna, på något vis så inkluderar det begreppet den djupa staten, antingen ja, någon vill eller inte. Det där med James Bond, alltså. Jag tror vi går igenom det där på en föreläsning, och den där föreläsningen blir på något vis allt mer beskrivande efterhand som utvecklingen tar den väg som den har tagit. Ja, jag skulle till och med kunna påstå att det kunde vi nästan se redan då. Ja, faktiskt. Det är inte så svårt. När informationen väl börjar röra på sig. Det handlar om informationshantering. Det handlar om ekonomi också. Och det handlar om kinetisk militär verksamhet. Fantastiskt, alltså. Och en möjlighet i det här sammanhanget då är att mannen har fungerat som kontaktperson åt andra ryska spioner. Sverige har den aldrig försökt infiltrera den ryska staten. Aldrig. Inte Sovjetstaten heller. Konstigt. Konstigt, alltså. Ja. Det är ju lite spännande, måste man säga. Han har påstått sig vara brasilianska akademiker, men pekas av norsk säkerhetstjänst ut som rysk agent. Ja. 37 år, greps i Tromsö i måndags. Har bland annat arbetat med en grupp forskare som analyserar hybridkrig och metoder som cyberattacker och desinformationskampanjer, beskrivs av kollegor som nyfiken och lättanpassad, alltså. Och det är frågan om vad är det här för någonting egentligen nu. Två bröder åtalas i Sverige då samtidigt.
hade inte de någon bäring på Iran där som vi började med? Uppenbarligen så finns det någonting på insidan av Iran. Som inte är till för Irans bästa. Det var ju det här med mutorna, det var Ericsson och det var Donald Trump där och såna grejer. Det kan väl knappast vara för den iranska befolkningens väl. Nej, det kan ju inte vara. Det där är lite lurigt. Ja, vad ska man säga? Det här är... Ja, missnöje är inte sällan en viktig drivkraft bland folk som rekryteras i de här sammanhangen. Man känner sig inte uppskattad och får inte den bekräftelse man tycker man förtjänar. Då är de lättfångade, ja. Tre svenska spioner, Stig Bergling 37 till 2015, gjorde värnplikten som kustjägare på K1 alltså, och utbildade sig till reservofficer. Arbetade sen som polis på Östermalmspolisen i Stockholm, fick 69 en tjänst vid Säkerhetspolisens spaningsrotel och fortsatte därifrån till Försvarsstabens säkerhetsavdelning. Alltså. Spionerade för Sovjetunionens räkning och lämnade ut hemliga dokument om försvarsanläggningar. Greps 79 av israeliska säkerhetstjänsten och dömdes till livstidsfängelse. 87 rymde Bergling till Moskva under en permission. Han återvände till Sverige 94 och fängslades i ytterligare 3 år. Bergling dog 2015 i Stockholm alltså. Stig Wennerström var en överste i flygvapnet och spionerade för Sovjetunionen i 15 år. Wennerström lämnade ut uppgifter om det svenska försvaret till den sovjetiska underrättelsetjänsten fram till gripandet 25 juni 63. Han fick kodnamnet Örnen och för att gripa honom värvade säkerhetstjänsten hans städhjälp. Wennerström dömdes till livstidsfängelse som sedan tidsbestämdes till 20 års fängelse. Han beviljades villkorligt efter halva strafftiden och 2006 avled han 99 år gammal alltså. Bertil Ströberg greps 83, dömdes av en oenig domstol till 6 års fängelse för grovt spioneri för Polens räkning. Detta efter att den polska ambassaden i Stockholm fått ett brev där det erbjöds att köpa hemlig information om det svenska flygvapnet undertecknat Bertil Ströberg. Jaha. Ja, Strömberg nekade till anklagelserna och hävdade att han blivit utsatt för en konspiration. Han dömdes till 6 års fängelse. Bertil Ströberg, blanda lite här, tog värvning som 17-åring och fortsatte in på officersbanan. Han var senare chef för flygstabens sambandscentral alltså. Det verkar vara lite grann, det verkar vara någonting med kalla kriget att göra de där. Känns det inte så? Ja. Och den djupa staten fanns väl ändå då? Tillhörde de här den djupa staten då eller? På något vis. Det var konstigt det där. Det var konstigt som fan. Var det inte det? Varför gjorde de det där som de gjorde? Naturligtvis. Det är som med den ensamma mördaren. Som bara får ett infall. Och tassar iväg och skjuter statsministern, regeringschefen. Var det så egentligen? Så där. Kanske. Ja. Illegalist är en typ av karriärlönen kan vara bra, men det är inte några svindlande summor. Helst ska illegalisten drivas av andra saker såsom prestige och äventyrslöshet. Patos kanske. Skulle det kunna vara det? Det här är helt åt helvete fel alltihopa. Nu när vi står där vi står. Räkenskapernas dag är kommen. Bokslutet ska göras. Sista raden. Ska summeras. Ja. Var står vi någonstans? Vad sa Torsten Nothin? Det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd är offrat på den falska solidaritet som för fan menar karln alltså. Han säger ju implicit vad det är. Aha, han är ju på staten är med alltså. Och det var som fan. Jag hade ingen aning. Jag undrar.
Ja, underrättelsehotet mot Sverige bedöms av säkerhetspolisen som omfattande, och Sverige har en högteknologisk industri, alltså landet Sverige har det alltså. Det är inga privata intressen som har den här högteknologiska industrin. Jo visst, ja, det är det. Vilka är det förresten, den här högteknologiska industrin som vi ska kämpa för och vi ska ha hemligheter och vi ska dona och greja oss för deras skull? Mm. Och det får vi ju igen alltså. Det får ju riklig ersättning och betalning för det. Vi är ju så att säga huvudsaken till den där industrins existens. Det är därför de har startat den. Förresten, de har inte startat så många av dem där. De har mest investerat sig till dem, skulle man kunna säga. De heter till och med på engelska investor. Ja, så ja. Det är därför det inte går att googla på det så bra. Och få några träff på det. Så fiffigt. Det är ju det andra investor förresten. De likviderar det först av någon anledning. Det gör de ganska sudda, ganska noga. Jag tror att Olssons utredning, den här om Bosch-utredningen, som jag tror ni kommer ihåg att jag pratade om någon gång faktiskt. Jag tror det står något om det där. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja, Säpo vill inte kommentera huruvida den NATO-ansökan som Sverige och Finland har lämnat in påverkar underrättelsehotet mot Sverige. Det krig som pågår i Ukraina i första hand orsaken till det säkerhetspolitiska läget i Europa. Att det allvarligt har försämrats alltså. Ja, det får man ju säga är speciellt. Det får man nog säga. Ja, det verkar gå liksom åt ett håll här nu. Och man, ja, det verkar liksom som det här med spioneri. Alltså det kommer en lag om utlandsspioneri också här. Och man kan se hur ja, paladinerna i medierna då gråter krokodiltårar. Varför gör de det? De kämpar för vår sak. De tror verkligen på vad de håller på med. De kan inte räkna ut någonting. De ser ingenting utanför sina egna skoskaft. Ja, det är inte så mycket fågelperspektiv kanske, jag vet inte. Whatever. Ja. Den 16 november alltså så lär en bärande bit av den svenska demokratin avvecklas utan större debatt. Grundlagsändring planeras. Före val togs beslut i riksdagen att ändra svensk lagstiftning för att införa termen utlandsspioneri. Ett beslut tillkrävs eftersom det är en grundlagsändring alltså. Det måste vara ett mellanliggande val. Och det sker den 16 november. Vad handlar det här om då? Jo, den som avslöjar något som kan störa Sveriges internationella samarbeten och som kan skada Sveriges förhållande till någon annan stat eller mellanfolklig organisation riskerar upp till 8 års fängelse. Ja, vad ska man säga om det egentligen? Man kan säga det jävligt enkelt. Och jag tycker inte om att göra det, för kort, rakt och enkelt, det skapar inte så mycket tankar. Men man kan vara, det här kan man nästan dra i direkt och säga så här, det låter ju som att det skulle kunna vara applicerbart på ett antal individer inom ramen för den verksamhet som Wallenbergsfären ägnar sig åt, skulle man kunna säga. Det skulle man faktiskt kunna säga. Jag tror att de har i något enstaka fall och lite till, kanske 2 eller 3 då. Möjligen, ja. Eller kanske många. Ja, kanske. Jag tror de har gjort saker som påverkar förhållandet till främmande makt. Vänta nu, vad sa han nu? Han är Xi Jinping där. Han hade ju en mentor där va, som var ambassadör i Sverige också. Han är den där som blev försvarsminister och gav bort den kinesiska telekominfrastrukturkontrollen till Ericsson förresten. Jag var, by the way. Vad säger han nu då? Han säger att det senaste tidens svårigheter och tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Han kanske inte menar det riktigt så.
Nej, han kanske menar någonting annat. Fast vill inte säga det. Eller kan man säga så här, han säger det fan rakt ut alltså egentligen. Om man bara tänker på det ur lite olika infallsvinklar då alltså. Mm. Ja, konstigt. Varför tar inte tidningen upp det där för? Ja, det låter ju som att det skulle kunna vara liksom jätte... Ja, ja, illa helt enkelt alltså. 8 års fängelse för att till exempel avslöja ett krigsbrott som gjorts av Turkiet eller USA. Ja, det verkar ju precis som att om man håller på med den här typen av verksamhet som djupa staten gör, då verkar det ju där helt jävla värdelöst som lagstiftning. Man kunde säga att det kunde inte fan inte bli värre ens alltså. Kan det vara så att någon har tänkt så? Mm. Ja, för allvarligt talat alltså. Hur många ryssar är det egentligen som sitter och tittar på Carl Norbergs Facebook-sida? Det är ju inte så många. Det är några stycken faktiskt där. Och det, det kanske är rätt många så. Men, men skadas det verkligen något relation till det landet av det, en sån som jag skriver? Gör det verkligen det? Nej. Gör det ju inte. Oftast tycker jag ju faktiskt att Rysslands agerande är moraliskt föredömligt. Det är konstigt det här alltså. Recep Tayyip Erdogan. Det är lite samma sak va? För länge sedan, absolut, innan Syrien. Där, ja, då var det, och det kommer jag få äta upp. Och jag har redan sagt så många år så jag kanske inte får, behöver äta upp så mycket av det. Men visst, ja, sultan kebab och hela baletten alltså. Ja. Bättre skådis än vad jag förstod då. Mm. Men när de sköt ner det där bombplanet, då gick det. Nej. Det här är något annat. Så alltså. Mm. Ja, som sagt. Och ja, som medlem i NATO kommer svenska grävande journalister inte att våga granska någonting som kan störa samarbetet med något NATO-land. Så läggs munkavle på. Aha. Mm. Ja, eller? Mm. De har så att säga tidigare nu drivit en linje i medierna, Jallarhornet alltså, eller Bullhorn eller vad man nu vill kalla det för. Som otvetydigt har gynnat den djupa staten, är det inte så? Jag tror till och med att det finns vissa delar av Wallenbergsfären som utövar ett litet inflytande på de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Jag har hört det i alla fall, men jag är inte säker. Ja. Och, men var det inte demokratin vi skulle värna om i det här? Och är det inte just sån här lagstiftning som hör hemma i auktoritära länder? Oh. Hörde ni inte mer hemma hos Putin än hos Sveriges riksdag? Mm. Jag vet inte. Känns det som att svenska politiker och Sveriges riksdag har motverkat den djupa staten över hövan mycket? Jag ska vi säga de senaste 200 åren eller? Oh. Nej, det gör inte det va? Det gör ju inte det. Det känns inte så. Så vad kan det här möjligen vara för någonting? Det är ju liksom jättemärkligt. Eller så är det inte ett dugg jävla märkligt. Och en skänk från ovan som heter duga. Och det är inte fan den enda skänken från ovan som kommer nu alltså. Och där kan man väl säga så här. Ja, det är otvivelaktigt så att i någon omfattning så har vi skitit en lök stor som en pumpa. Det har vi gjort flera gånger. Och ja. Sådär alltså. Mm. Bill Browder liksom. Mm. Hur många har läst Magnitska akten egentligen? Tror ni att Ian Lundin är jätteglad i den?
Nej, det är han inte. Och han har inte en chans att komma undan. Jag tror han har sålt olja i dollar, så det blir SEC och sen är de inne. Jaha, ja, så kanske det är. Ja. Det låter inte orimligt. Nej, nej, faktiskt inte. Nej, rack kanske alltså. Magnitskjakten, de här oligarkerna liksom. Sätter åt dem som, ja, som stjäl pengarna från Ryssland och flyttar dem utomlands. Nej, det gör de inte. Nej. Putins oligarker tar de bara, okej. Mm. Man kan ju undra vad Bill Browder har för trevligt erbjudande i botten på det här. Vi kommer tillbaka till det faktiskt. Och ja, det första beslutet togs alltså före valet utan någon debatt i valrörelsen. Ville inget parti ta upp den här frågan, och nu tycks riksdagsledamöterna trycka på ja-knappen en gång till utan att veta vad de håller på med. Stina Oskarsson skriver i en artikel i Svenska Dagbladet att nästan ingen av de dryga dussin riksdagsledamöter från olika partier jag talar med har en aning om innebörden av detta förslag, trots att de redan har röstat om det en gång, alltså så sent som i april. Jag vet inte, vad säger det egentligen om den här politiska adeln? Vad är det för någonting? Ett gäng knapptryckare alltså? Mm. Jag vet inte, liksom, det är ju ett konstigt exempel på det viset. Ett gäng knapptryckare verkar inte vara så bra liksom. De har ingen aning om vad de röstar på. Det är ju för sig, det är liksom en poäng, och det kan ju vara en poäng ur ett annat perspektiv eller knapptryckare också då. Det kanske är bra att man har en aning om vad man röstar på. Det kanske ska börja där rent utav. Det är liksom en annan liten tagning på det där man inte ska glömma bort så här i såna här tider. Ja, och beslutet är inlindat i några attsatser som går under lagen om utlandsspioner. Ledamöter i riksdagen har att förhålla sig till cirka 10 000 attsatser per år. I det första beslutet röstade Vänsterpartiet nej och Liberalerna lade in en formell reservation. Partiet med rötter i fredsrörelsen och som därmed borde vara kritisk röstade ja, vilket är förfärande. Ett brott mot grunder i såväl demokrati som i grön ideologi. Ja, det här med demokrati, det har vi ju inte och aldrig haft och aldrig varit avsikten att vi ska ha. Så det, så att säga, ja, som grund, det kan vi ju glömma liksom bara. Ja, och grön ideologi, ja, vad är det för någonting nu då? Mm. Är det inte den som är på väg ner i det där svarta hålet? Det verkar lite så, va? Det gick inte så bra. Det är inte så många som tror på det här klimatskojeriet, klimatnevroser och annat. Nej, det är det inte. Vi offrar miljön för att rädda klimatet. Ja. Mediers uppgift är att granska makten, och denna uppgift gör att demokratin kan upprätthållas. Ja, och jag vet inte vad man ska säga alltså. Vilket också är grunden till att grundlagarna ser ut som de gör. Nu vill man ändra på det. Ja, grundlagarna ser ut som de gör därför de ska åstadkomma den här situationen som vi nu befinner oss i. De har aldrig haft något annat syfte och aldrig möjlighet att göra något annat heller. Nej, så är det ju. Mm. Och jag vet inte om att bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken, om det är liksom demokratiupprätthållande. Jag vet inte hur fel det kan bli alltså. Men det här är top notch nu alltså. Det är bara sånt här nu i medierna. Mm. Och granskar man det så, ja, är det verkligen rimligt att de är så in i helvete dumma i skallen allihopa? Va? Men om vi säger så här då. Om Guds hand ligger över moder Svea. Mm. Det måste ske en mental revolution. Ett folkbildningsprojekt alltså. Mm. Hur ska man göra det? Det går ju inte med vapen. Nej. Det är bara genom individens utveckling som samhället kan utvecklas. Hur många andra sätt än det här kan man egentligen göra det här på? Nej.
Det går inte, finns inte så mycket val helt enkelt. Lite som i amerikanska valet. Mm. Tänk om det blir så i alla fall då att de vinner både senat och kongress. Mm. Ja. Underlivsporslina, han går från klarhet till klarhet. Nu är det ingen som tror att han är dum i huvudet längre. Nej, knappt någon. Alla förstår att det är teater. Mm. Mm. Ja, som sagt. Det är mysigt att göra det här. Det är det ju. Jaha, och molnen samlas över TikTok. Ja. Ah. Och man vill förbjuda det här i Nederländerna. Ah. Nederländerna, ja. Var det någonting med Nederländerna den 11/11 någon gång i år? Mm. Var det något handelsavtal kanske? Sverige, Norge och... Ja. Jag vet inte. Kanske det. Man kan slå upp sånt där och titta faktiskt. Lite speciellt alltså. Och man föreslår att TikTok ska förbjudas som potentiellt spionprogram. Ja. Det måste göras tydligt nu. Det måste vara en klar optik hela tiden. Det är viktigt nu alltså. Mm. Jaha. Och Ryssland har faktiskt redan agerat i samband med det här TikTok-historien. Och jag vet inte, fanns det någon djupstat någonstans i där borta i Kina? Ja. Mm. Ja, det var där de skrev avtal förresten. Ja, just det, så. Mm. Ja, tänk vad konstigt. Sverige och Norge redan på opiumkrigens dagar. Liksom. Ja. Det är något lurt med det där. Alltså. Mm. Vad sa Kina? 200 år har de lagt sig i, va? Den där jävla familjen. Ja, ja, de sa ju det alltså. Jag vet inte om det kan stämma. Jo, det kan nog stämma. Jag tror det. Ja, och det här är ju väldigt känsligt det här nu med underrättelsetjänstinformationen. Alltså. Och ja, de här två lirarna som då är åtalade som kommer från Iran då, eller i vart fall har iranskt påbrå, man får väl nästan anse då att skulle det kunna vara liksom en tillbakakaka lite grann. Mm. Det är väl det finaste då man kan infiltrera underrättelsetjänsterna. Mm. Så. Mm. Men vad är syftet då? Mer att göra då? Är det liksom, det är inte så att syftet bygger på någonting som har hänt och ägt rum i Iran. Och sen har då Iran, till och med kanske skulle det kunna vara så, alltså som att en sån lirare som Qasem Soleimani alltså, som drog upp riktlinjerna för det här med hur Ryssland skulle agera i Syrien. Mm. När de börjar skaffa sin utrikespolitik 2012 där. Benghazi. Hillary. Trigaudi. Det har ju aldrig blivit något av det där. Det är många som säger att ja, alltså det är helt värdelöst. Det blir ju ingenting av någonting. Nej, det är ju det. Men hur var det egentligen? Skulle man ha rusat in då och skjutit Hillary eller släppa iväg Natti Gitmo och skjutit henne där då? Eller? Mm. Det är ingen risk att de här strukturerna fortsätter att göra det de gör. Och hydran får ett nytt huvud bara. Det är ingen risk. Nej. Ja. Men man tror, det kanske är bättre att ta hjärtat egentligen. På där. Så man får liksom... stopp på blodflödet. Energiförsörjningen till huvudena. Mm. Ja, då kan du ju göra bäst fan du vill liksom. Hugga av ett huvud hjälper ju inte. Nej. Det gör ju inte det. Man måste åt kärnan. Man måste åt hjärtat. Ja. Och det är ju ett problem. Och det tar tid. Att ställa upp pjäserna för det. Mm. Det har tagit lång tid. Men nu är vi. Där vi är. Och det ser vi konsekvenserna av rakt framför våra ögon. Det är därför allt det här händer nu som det gör. Mm.
Och tänk om de vinner både senat och kongress. Vojne, vojne, vojne. Och som sagt, en revision på New York Fed. Då blir det problem. Mm. Ja. Och det här är ett mycket känsligt ärende då, säger vår nya försvarsminister om de här två bröderna. Och jag vet inte, liksom, ja, vem gör vad och varför är det här egentligen? Mm. Och man har ändrat i den här säkerhetsskyddslagen nu och säkerhetsskyddschefer ska ha en mer framträdande roll i säkerhetsskyddsarbetet. Ja. Det där med handeln som man bedriver med underrättelsetjänstinformation, underrättelsetjänsterna emellan och i samverkan med de här globalistiska företagens vinstmaximeringsintresse. Är det någonting som är bra här då alltså? Eller hur ska man få stopp för det? Kan det här till exempel då, den här underrättelse tjänstinformationen där och jag vet inte, säkerhetsskyddslagen där verkar ju liksom kunna vara någonting att gå på kanske. Kan man kommit på det då? Är det därför det här som, det ser ju ut också som det blir någon form av ökad repressiv effekt på det här alltså. Mm. Men ändå om man stannar upp och tittar, och vad är det här? Vad kan det möjligen syfta till med hänsyn taget till vad som har varit och den djupa statens existens? Eller ska man börja chatta om det? Att den finns inte, eller kanske man kan säga så här, alla som säger att den inte finns förefaller ju ha ganska goda skäl till det, givet att de sympatiserar med verksamheten alltså. Mm. Jag skulle nästan kunna säga så nu. Det är lite fräckt, kanske ohemult, men ändå alltså. Jag tror vi tar oss den friheten faktiskt. Ja. Den logiska friheten har vi rätt till nu. Jaha, verksamhetsutövare ska göra en särskild säkerhetsskyddsbedömning och pröva lämpligheten av utkontrakteringar och liknande förfaranden som kräver säkerhetsskyddsavtal. Samt i vissa fall samråda med tillsynsmyndigheten. Om ett förfarande är olämpligt ur säkerhetsskyddssynpunkt ska tillsynsmyndigheten få besluta att det inte får genomföras och även ingripa i pågående förfarande. Mm. Man vill alltså inte ha det här, den här historien som uppstått till exempel med Lundin-familjen eller muta ISIS för Erikssons vidkommande. Och det är ju själva fan att det är samma jävla kluster hela tiden. Det är ju jättekonstigt. Över hela planeten. Och på ett brutalt vis lagts i andra länders inre angelägenheter. Mm. Ja, det är lite som det är faktiskt. Det är ju det. Men nu har ju Rothschild dött. Alltså, så nu kommer Uber Rothschild Lizard Shapeshifter. Mm. Med dimensionerna liksom. Man går upp i sitt nionde chakra liksom och sådär. Mm. Ja, faktiskt. Tillsynsmyndigheterna får undersökningsbefogenheter och möjlighet att besluta vitesföreläggande och sanktionsavgifter mot den som inte följer säkerhetsskyddslagstiftningens krav. Ja. Mm. Och verksamhetsutövare ska ingå säkerhetsskyddsavtal i fler situationer som innebär att en annan aktör kan få tillgång till den säkerhetskänsliga verksamheten. Mm. Mm. Kraftförsörjning kanske. Ja. Men det kan ju vara så här, eftersom de här kommer nu. Så ja, om man var jurist då i den meningen att man praktiserade det så där. Så gjorde det farmernas bästa, då skulle man kanske kunna tänka sig att man gjorde så här. Men så många andra anledningar kan jag inte hitta, tror jag. Nej. Nej, det är nog svårt faktiskt. Ja, lite udda kanske. Och som sagt, nu blir det återinförd gränskontroll. Återinförd tillfällig gränskontroll, alltså vid inre gränsen. Och regeringen har idag beslutat om gränskontroll vid Sveriges inre gräns från den 12 november, alltså imorgon, till och med den 11 maj 2023. Mm. Konstigt, och det kommer nu av alla tider.
Det verkar ligga något i pipen. Jaså, gör det? Jaha, vad ska det vara då? Är det AIK som spelar kanske? Ja, man vet ju inte. Ja, beslutet baseras på regeringens bedömning att det finns ett allvarligt hot mot den allmänna ordningen och den inre säkerheten i Sverige. Jaha, det nuvarande beslutet löper ut vid midnatt imorgon alltså. Den ryska invasionen av Ukraina har utöver det mänskliga lidande som kriget för med sig även skapat en ytterst allvarlig säkerhetssituation i Europa. Sedan den ryska ordern och mobilisering har ett stort antal ryska medborgare lämnat landet och sökt sig till EU. Vad konstigt. Undrar vilka det är. Mm. Det kan väl inte vara så att man har infiltrerat Ryssland. Och de här människorna företräder intressen som svårligen kan tolkas som ja. Den ryska allmänhetens bästa. Alltså jag tror inte det. Det verkar nog jävligt konstigt det där. Alltså. Och inkallelsesedlande. Jag tror att det var så va, att det fanns en straff på följd också. Man nobbar där. Ja, just det. Ja. Mm. Jag hörde någonstans också att man kunde få ett option. Alltså. Åk till Ukraina. Och bevisa att du tänker kämpa för Ryssland. Så får du komma tillbaka. Mm. Det sägs så. Det har varit sagt så. Mm. Men verkar ju vara lite otur med resorna och allt möjligt där också. Mm. Fast det kan man ju andra sidan säga så här. Att, ja, det finns ju, om de är så där många som flyr från Ryssland så känns det ju lite grann som att det är ju förmodligen rätt många som är lite oroliga för vad folk ska börja berätta för någonting. Mm. Jag tror det fanns korruption i Sovjetunionen. Jag läste det på ett ställe en gång. Ja. Det var ju konstigt. Alltså gör korruption egentligen någon skillnad på? Det är väl någon form av egennytta inblandat i det då? Som förutsättning alltså. Ingångsparameter. Ja. Verkar så. Ja, sammantaget anser regeringen att det föreligger ett allvarligt hot ja, mot allmän ordning och inre säkerhet och att det därför finns ett behov av mer noggrann kontroll över vilka som försöker resa in i Sverige. Ja, man kan ju säga så här att varför upplever man att det kommer hit folk i så fall då? Det här kan man inte vara det trevligaste stället att vara på jorden. Eller ligger nära till hands, eller hur fan menar de? Är inte det konstigt? Mm. När det skiter sig så kommer de hit på något vis. Mm. Vad kan det bero på? Och ja, muta IS, verkar inte det lite dumt? Det är lite tydligt nästan, va? Ja. Man har väl inte haft fingrarna i den. De har kommunicerat med röksignaler så vet jag förstår dem där. Och det är nog ingen som har spelat in de här. De är inte geofensade de här telefonerna som de har använt då, under hela resans gång. Inte, absolut inte. Nej, det är de inte. Det är lite grann som i Sundsvall faktiskt. Man har geofencing på elsparkcyklarna där. Ja. Men inte på Bodil Hansson. Som bjuder in kinesiska delegationer och låter ingen annan vara med. Ja, det är som det är det. Liksom. Säpo sa ingenting. Men nu skulle ju de bli inblandade som du bara kommer tillbaka till. Ja, det är lite udda. Får man nog säga. Och ja, det behövs alltså kontrolleras vilka som försöker resa in i Sverige. Mm. Gränskontroll vid den inre gränsen är den enda tillgängliga åtgärden för att kunna bemöta det här hotet. Aha. Ja, så kan man ju säga. Mm. Beslutet har fattats i enlighet med EUs gemensamma lagstiftning och baseras på regeringsbedömning att det fortsatt finns ett allvarligt hot mot den allmänna ordningen. Vilka är det som brukar vilja ställa till strul? Är det ryssarna som vill komma hit och ställa till strul för oss? Egentligen, vad vinner de på det? Att de är avundsjuka på vår livsstil? Är det det? Eller vad är själva anledningen till att de skulle göra så? Eller för något annat land ens?
Mm. Det är ju fantastiskt alltså. Hur man kan få till det i medierna. Mm. Ja, ja. Flera andra Schengen-medlemsstater som Tyskland, Österrike, Norge och Danmark har också tillfälligt återinförd inre gränskontroll och har i likhet med Sverige anmält att de tänker fortsätta med kontrollerna så länge som det finns ett allvarligt hot mot den allmänna ordningen och den inre säkerheten. Polismyndigheten bestämmer liksom tidigare var och hur gränskontroll ska genomföras. Kontrollerna ska anpassas till vad som är nödvändigt för att kunna värna allmän ordning och inre säkerhet. Mm. Det verkar som allt det här som vi pratar om här idag. Det sitter ihop. Det sitter ihop. Ja. Men den allmänna förklaringsmodellen, vad gör gällande egentligen? Vad är det? Det är Ukrainas fel, det är Putins fel. Ja, sen då. Och hur liksom är det det? Ja. Och konsekvenserna här? Om de flyr krig, då åker de hit och bråkar då, eller? Ja, jag vet inte. De flyr undan Putins repressiva tillväxt, eller vad man ska säga. Mm. Och då åker de hit och bråkar. Men varför blev det så då? Det är det första de tänker på. Mm. Ja, som sagt, det är optik det handlar om. Det gäller alltså att vara noga nu. Mm. Det ska bli en klar bild för många nu. Och då blir det alldeles uppenbart så här. Och som sagt, de här bröderna åtalas alltså för grovt spioneri för Rysslands räkning. Det är mycket allvarligt. Ja, som sagt. Mm. Upptäckte de på senare år vad som var kärnan i den djupa staten, tror. Vad sa Stalin? Han sa någonting om papperna på Raoul Wallenberg. Vad sa han till det? Och om några som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före 38, tror jag han sa. Just det, så var det ju. Mm. Ja. Mm. Det där är lite udda. Det är lite udda. Det här med rasismen och Arvid Lindman, Warburg, Wallenberg. Mm. Ett jävla gäng det där alltså. Rasideologin. Mm. Kaiser Wilhelm Institut, Ernst Rudin. Hermans Eugenics Congress, sommaren 32. Margit Sang, Myrdals. Jan Myrdal kände den här ambassadören. Det var ju konstigt. Han som var mentor åt Xi Jinping. Just ja. Så gav bort telefon. Ja. Telekom infrastrukturkontroll. Ja. Vilket militärt genidrag. Ja. Mycket allvarlig brottslighet riktad mot Sverige. Underrättelse- och säkerhetstjänst, alltså det system. Mm. Vem har egentligen gjort vad i detta? Mm. Och Iran börjar alltså. Det här händer samtidigt alltså. Konstigt. Ja. Mm. Ja, ja. Och man har ju rätt så mycket olika idéer om hur tillvaron gestaltar sig nu, det får man ju säga. Och det här med att Ryssland drar sig tillbaka från Cherson där. Mm. Sa man inte att man skulle vänta en stund till marken hade hårdnat lite eller sådär? Ja. Eller vad då? Zelensky ska... Men han vill ju prata fred nu. Är det utan anledning? Jag vet inte, faktiskt. Ja, det här med brända jordens taktik alltså. Mm. Det är lite lustigt, faktiskt. Mm.
de här två bröderna då, det är grovt spioneri alltså. Och grov obehörig befattning med hemlig uppgift. Mm. Vilka ryssar är det de har lämnat det här till då? Mm. Är det inte... Vad sa han förresten, Putin? Han sa att det var någonting med kontraspionaget, va? Mm. Smash. Mm. Just det, det var det, ja. Mm. Var inte, förresten, var inte de inblandade i kontraspionaget också? Var väl han den här FBIs kontraspionage? Strock där. Och Lisa Page. Mm. Verkar som Lisa Page försvann ur hanteringen bara sådär. Undrar om de riggade det där för att rensa sig eller FBI. Kan det vara så? Mm. Finns det massa folk på FBI som egentligen är från CIA? Mm. Ja, ja. Det verkar vara liksom som en liten lekverkstad som man skapar små skådespel nästan. Eller? Man får nästan intrycket faktiskt. Ja. Oj, oj, oj. Och det här verkar ju vara... Ja, det påstås att man har gått Rysslands ärenden och det har båda, åtalats båda för grovt spioneri alltså. Och ja, av ett pressmeddelande från åklagarmyndigheten framgår att de båda bröderna påstås ha gått Rysslands ärenden alltså. Och att gärningarna rör förhållanden som är av stor betydelse. Mm. Ja. Ja, så man... De uppgifter som man obehörigen anskaffat och befordrat och röjt kan genom att de kommer i främmande makts händer eller främmande makt i handa medföra men för Sveriges säkerhet, säger chefsåklagare Per Lindqvist i pressmeddelandet. Jaha. Mm. Ja. Men det är ju det här nu alltså. Det är kontraspionage alltså, och det är sån verksamhet att det är spion bland spioner. Förresten, var inte Sverige någon form av central där, va? Ja, jag tror vi tog upp det på den här föreläsningen lite grann. Hänger ihop, eller? Det bara liksom har inte med någonting att göra, nej. Nej, så kan det vara alltså. Ja. Jaha, och på tal om korruption, det går bra för fotbollen har jag hört alltså. Bild på Lennart Johansson också i samband med att de här korruptionshistorierna nu börjar dyka upp. Men då blir det bara ännu bättre och för att föra skada, med smärta till skada då, så går SVT ut med att stridshingsten, Reinfeldt alltså, kan bli ny brunögat, kan bli ny ordförande i korruptionsförbundet och med fotbollsförbundet. Mm. Det passar väl bra? Ja. Stridshingsten med brunögat liksom. Eller brunögat. Ja, vad ska man säga? Vad ska man säga? Han har säkert någonting. Mm. Undrar om inte Flippan har någonting också. Mm. Det där är speciellt som in i helvete alltså. Mm. Och som sagt, det där med Täby-moderaterna alltså. Oh, stay behind kanske. Kanske. Mm. Kanske Palme. Kanske. Mm. Kan vara så. Ja. Kan vara så, ja. Det verkar som att det är viktigt helt enkelt. Ja, han är väl van vid fixade matcher. Ja. Jaha, är det bra eller dåligt då för djupa staten med de här förändringarna som kommer här idag? En viktig granskning imorgon, kriminellt, då när Aftonbladet gråter ut här nu. Ja. Och de här medierna har ju aldrig sprungit den djupa staten så här. Och de framförallt ägs och kontrolleras inte av den djupa staten heller. Nej, det är riktigt bra grejer alltså. Ja, det beror ju på alltså. Det finns den djupa staten eller finns den inte alltså. Det kan man ju faktiskt undra alltså. I det här. Och
och vad ska man säga, kontroll över senaten i USA. Vi har ju sagt att det här kommer slå in genom amerikanska valet och det blir ju lite av det som händer här nu. Mm. Det där med valfusket verkar ju blivit ännu dummare den här gången. Ja, det verkar precis som att man tänker klarlägga det ordentligt en gång för alla. Ja, det verkar som att Brasilien ska utgöra någon form av optisk förlaga också i saken. Mm. Konstigt hur det kan bli alltså, alltihopa. Det är ju väldigt märkligt tycker jag. Mm. Eller kanske inte så märkligt. Kongressen är väl klar då i princip. Men så är det ju många grejer som hänger. Och sen är de här anomalierna nu alltså, som dyker upp, eller statistiska anomalier i alla fall. Som, det är ju inte klokt alltså. Tänk att de gör och låter dem köra det, samma sak en gång till. Ja, utan att det blir några... Nej, de är helt galna. Frågan är om inte bara låsa in alla som inte håller med. Men problemet är väl om det visar sig att i verkligheten så är de en majoritet. Det blir ju jättekonstigt då det här alltihopa. Ja. Ja, men det är så. Jag vet inte det där alltså. Nevada och Arizona, ja, Bibel 39 tycker vi är bra grej. Alltså, faktiskt. Och det är knäpptyst i Expressen och Aftonbladet om det amerikanska valet. Det är väl konstigt ändå. Och här sitter vi och säger att det här kommer påverka oss in i helvete. Ja, men det verkar ju mest vara liksom, någon exposé i gamla galna spionromaner som gör sig gällande här nu av någon anledning. Mm. Hur var det där med utrikesdepartementet och deras beroende av någonting? Underrättelsetjänster alltså. Underrättelsetjänsterna beroende av det där som... Ja. Precis, ja. Nationell säkerhetsfråga, sa Mike Pompeo, för detta CIA-chef och sen utrikesminister. Ja. Ja, det där är ju märkligt. Han skrev en sån här MOU också. Memory of Understanding. Clean internet, va? Ja. Verkar så där rent affärsmässigt också, verkar det gå lite smått för Ericsson där. Och men det är ju massa snack om det ska bli Magnitsky-akten där alltså. Ja, det blir ju konstigt alltså, det blir expropriation det rakt av då. Ja, kanske fler länder kan vara inblandade och vilja ta sin del i det här. Mm. Vem vet, det kanske blir ett riktigt litet globalt bolag ur ett ägarperspektiv. Man vet ju inte. Då har man ju en standard och kommer ju, kan ju alla hålla sig till den. Då behöver vi inte ha några vinstmaximeringsintressen i den ändan heller. Nej, man vet ju inte. Och då skulle den här typen av lagstiftning kunna vara, som vi har pratat om nu, alltså det skulle kunna vara rätt passande i det sammanhanget, lite ur det perspektivet kanske. Mm. Jag tror faktiskt att det, men det är ju bara tur, tillfälligheter och ingenting annat. Absolut, absolut. Ja. Och Elon Musk då, som skäl jallar hon i parti och minut, höll jag på att säga, han har nu börjat ägna sig åt ekonomiskt svårmod här och ja, svåra tider framåt. Musk säger att Twitters konkurs är möjlig eftersom FTC uttrycker djup oro. Twitter har inte gått med vinst sedan 2019. Det upptäckte han nu alltså. Ja, och har sett en massiv minskning av intäkter enligt Musk. Ja. När annonsörer går tillbaka från utgiftskampanjer. Ja, alltså de kanske inte har lika mycket, de tvättar inte lika mycket pengar med andra ord. Nej. För det kan man ju säga, så där är ju en rätt rejäl vaskmaskin alltså. Mm. Och om den ska, så att säga, stand on solid ground, då blir det nog inte riktigt så bra helt enkelt. Det blir ju inte det. Alltså, det kanske är mycket mindre än vad man tror det där företaget rent ut sagt. Ur i princip alla möjliga perspektiv. Ja. Musk föreslog... också under mötet att företagets framtid beror på framgången med de förnyade Twitter Blue-prenumerationstjänsterna, alltså för $8 per månad som för närvarande bombarderas av
bots, alltså bedragare och imitatörer. Ja. Det är ju lite speciellt. Alltså, anledningen till att vi satsar så hårt på prenumeranter är att hålla Twitter vid liv, sa Musk enligt The Information, och tillade att utan en betydande prenumerationsintäkt det finns det en god chans att Twitter inte kommer att överleva den kommande ekonomiska nedgången. Han hade ingen aning om de här grejerna, alltså. Nej, det hade han inte. Nej. Det hade han inte. Mm. Men jag tror inte den försvinner på det sättet, alltså. Nej. Jag tror den köps upp då av någon. Det tror jag. Mm. Och då behöver man ju inte komma tillbaka till Twitter heller. Nej. Behövs ju inte liksom. Men först måste ju ytterligare saker på plats i det här. Så är det också. Musk meddelar också att företagets policy för att arbeta var som helst nu är inställd, och sa till plattformen att om du fysiskt kan ta dig till ett kontor och du inte dyker upp accepteras avgången direkt, så att säga. Och de här finansiärerna, de tycker ju att det här är jätteroligt, alltså de som har lånat ut pengar till det här. Nu kan man säga att de sitter där de sitter, va? Och ja, det blir väl roligt. Ja, som sagt, vad är motivationen att jobba hårt eller få sparken? Ja, det där är ju som det är nu, alltså. Verkar ha varit en konstig verksamhet det där. Startade underrättelsetjänsten i och för sig. Det kommer tillbaka till det här hela tiden. Allting hamnar i samma liksom. Ja. Men ingenting har att göra med Sverige. Nej. Undrar varför vi har så många nigerianska utrikesministrar och motsvarande. Eller irakiska försvarsministrar. Eller vad det var. Ja, det är konstigt det här. Jättelustigt alltså. Ja. Som sagt, det blir nog billigt med tiden det där i alla fall, förvärvet. Det kan vi konstatera. Ja, vad är Sverige ens för någonting? Det är en failed state, alltså. Och tror Ulf Kristersson att Sverige är en diktatur, frågar man sig i Aftonbladet nu, alltså. Och simsalabim, ministrarna i putsveck, alltså. Det är något som har blivit fel här nu, säger Aftonbladet. En missuppfattning verkar ha fått fäste. Den nya regeringen förstår inte att de styr i en demokrati. Eller också är det skribenten som inte förstår att regeringen förstår att det här inte är en demokrati. Det kan ju vara det ena eller det andra liksom. Jag vet inte. Ministrarna vägrar konsekvent att ställa upp på tuffa utfrågningar. Ja, för det första så, ja, de behöver inte väga, de är tillsagda att inte göra. Och för andra, de här tuffa utfrågningarna. Känns det bra att säga så verkligen när man är medveten om vad fan håller på med? Eller hon är så jävla omedveten så hon förstår inte vad hon säger själv. Nej, jag vet inte. Men det måste ju nästan vara så i alla fall. Varenda en i den nya regeringen har vägrat att medverka i SVTs program 30 minuter. Programledaren Anders Holmberg påpekar det absurda i att de snart har gjort 10 avsnitt sedan valet utan en enda företrädare för den nya regeringen, eller SD alltså. Ja, konstigt alltså. Det är möjligen lite märkligt att det blir politiker från den före detta makten som kommer istället. På onsdag kommer Mikael Damberg, före detta finansminister, istället för Elisabeth Svantesson. Ja, den nuvarande finansministern alltså. Lite märkligt kan man nog säga. Milt uttryckt alltså. Den nya regeringen vill inte bli utfrågad och granskad. Så vi får nöja oss med den gamla. Ja, vad är det som ska hända då? Jag har inte hört talas om någon jävla att vi har någon konstitutionsdomstol och såna här grejer. Det har jag inte hört talas om. Vi har ju ett KU där man kan bli kallad till förhör. Alltså man behöver ju inte gå, så det spelar ju ingen roll alltså. Jag vet att Maud, hon var inte så pigg på det efter nu. Hon var så sket bara det. Ja, och i värsta fall då jävlar, då blir det prick alltså. Oh shit alltså. Ja, det är ett av de tyngsta straffen man kan drabbas av, alltså få prick.
Men det är bara Sverige som det är. Det skulle inte gå i land någonstans annars. Inte en chans alltså. Ja, vad är det som pågår där? Turkisk definition då? Utrikesminister Tobias Billström säger att Turkiet är en demokrati. Ja, i Turkiet förbjöds det största oppositionspartiet i juni i år. Dess medlemmar och företrädare har fängslats regelbundet sedan 2016. Oberoende journalister arresteras ofta när de granskar makten. Och det hade man kunnat be honom utveckla om man tackar ja till utfrågningar i media. Jag vet inte. Varför vill hon framställa sig som ännu mer imbecil för? Vad är det Billström säger? Han säger att Sverige är en demokrati. Ja, det är Turkiet också. I så fall. Är det svårt det här på något vis? Vad tror hon? Alltså man får inte vara hur jävla trögnaiv som helst nu. Han ljuger inte. Det där är inte mindre demokrati än vad Sverige. Det är en annan form, lite andra toner. Hit och dit. Men jag är rätt säker på att nog fan har de spårbarhet på valsedlarna i alla fall. Det kan man ju säga. Det måste vara unikt alltså. För, ja, exceptionella svenskheten. Ja, i Sverige har vi både åsiktsfrihet och organisationsfrihet alltså. Som statsvetaren Henrik Arnstad påpekar i Expressen går Tidöavtalets delar om vandel och respekt för svenska värderingar och utvisning vid umgänge i fel kretsar knappast ihop med de här grundläggande demokratiska rättigheterna. Ja, jag vet inte liksom. Men det är ju så jävla hjärndött så det är, saknar ju... Ja, motstycke alltså. Faktiskt. Och Sverigedemokraterna tycker, det är också sådär, det vill säga att Sverigedemokraterna är varken det ena eller andra, för det är de varken heller nu. Och det är en tom kartong och inget annat. I Sverige har vi både åsiktsfrihet och organisationsfrihet alltså. Men ja, åsiktsfrihet, ja. Mm. PK-korridoren, anyone? Nej. Nej. Mm. Men du får inte uttrycka det. Det är ungefär som gröna och grå lappar under kriget. Ja, det såg lite osnyggt ut det där med att man inte fick tryckfrihet. Alltså då, liksom, då blev det distribution. Man fick inte distribuera ut det istället. Det gjorde man, ja, då hade man inte gjort något med tryckfrihet. Man fick trycka hur mycket du ville. Och sen gjorde man till exempel som det här med Keynes-affären. Stockholmspolisen köpte upp hela upplagan av den här boken. Och förvarar den i polishuset. Mm. Ja, vad bra. Det var ju speciellt. Ja, och Sverigedemokraterna tycker alltså att ministern ska hålla truten istället för frågasätta förslagen i Tidöavtalet. De vill dra in bidrag till organisationer som kritiserar den som Civil Rights Defenders. Och jag vet inte om Civil Rights Defenders har några speciella... bidragsgivare som har idéer om inriktningen på den verksamheten som Civil Rights Defender bedriver då. Mm. Och Sverigedemokraterna kräver att få se vilka som har donerat till ändamål de ogillar som Naturskyddsföreningen. Ja. Men det kan ju vara så att de här donatorerna då har en massa synpunkter på verksamheten, hur den ska bedrivas och kanske rent av kanske politisera den verksamheten i någon form av enskilt vinstmaximeringssyfte. Det kan vara så alltså. Det är inte uteslutet helt i alla fall. Det kan inte vara alltså bara skita i att det kan vara så, för det kan vara så alltså. Mm. Så riksdagen ska på onsdag rösta om en grundlagsändring alltså, som riskerar att begränsa journalisters möjligheter att granska makten. Ja, för de har ju granskat makten stenhårt verkligen alltså. Det har de gjort. För makten, den har vem? Kraften att bryta motstånd. Om bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Jag tror att Investor styr rätt mycket i det här landet faktiskt. Ja. Jag tror det. Det står till och med på Zero Hedge för några år sedan. Alltså det är ju ett skämt ju för fan det här landet. Mm. Och det kryllar ju verkligen av journalister som slår klorna i familjen Wallenberg och Westor.
hela tiden. Det är bara att jag har missat det. Vilka hjältar de är, de här journalisterna. De har stått upp och vrålat i snålstormen liksom. Det är bara trådar kvar på fanan. Tapperhetens fana som de bär på. Men så länge den sista tråden finns kvar, så finns hoppet och det lever. Journalistkåren kommer att fälla makten. Ja, eller hur liksom. Ja, det finns alltså idealistiska journalister också, några stycken. De har inte gått så bra för. Nej, det brukar vara vanliga faktiskt. IB-affären där. Men Bratt då? Ja. Men nej, det var Jan Guillou förresten. Han var inte Bratt. Precis. Jan Guillou var inte så egennyttig. GV var inte heller så egennyttig. Det blev en polare sen också. Men by the way alltså. Ja, allt går åt fel håll. Än så länge får vi åtminstone läsa om det i tidningen. Krokodiltårarna. Mua. Lille Skutt var det. Sådär. Ja. Som, ja. Conny sammanfattar det här. Kristersson vet nog bättre i diktaturfrågan än vad större delen av resterande befolkningen gör. Det kan nog vara så alltså. Det kan nog vara så. Ja, den här journalistkåren. Jag pratade med herr Stensö en lång stund i morse. Och ja, det är svårt det där alltså med journalisterna alltså. Det må ju vara så att de är som är in i helvete, naiva och korkade alltså. Men då är det bra att man kan sätta förbud på dem också i så fall. Det får ju liksom inte vara, kan inte liksom ha femåringar med pistol laddade. Nej, det är helt olämpligt alltså. Ja, de får tycka vad de vill, men de ska nog inte ägna sig åt opinionsbildning i den meningen. Faktiskt. Det här är lite tokigt. Det här med partier är lite speciellt också. Jag undrar hur länge det finns kvar. Det verkar ju precis som ja, vad ska man säga? Verkar rensa på något vis alltså. Ja. Och ja. Hur är det där med Ron DeSantis och president Trump alltså? Ja. Vad sa vi för något om det här för länge sedan? Det med Rhinos och Dinos. Ja. Men ja, nu kan man väl säga att den här frågan om kampen mellan republikanerna och demokraterna, den får vi nog se som ja, i det närmaste obsolet. Det kommer ju nog om närmsta veckorna här var klart i så mått då. Ja. Men hur blir det då med republikanerna? För det är ju så att i det republikanska partiet finns det ju massor med rhinos. Alla har väl inte gett sig till känna än. Så lär det ju inte vara. Nej, det lär det inte vara, nej. Speciellt. Mycket speciellt. Men lika förbannat. Är inte de egna leden värre? Det är väl ungefär som det där med kontraspionaget. Det är ju så. Nu måste man ta de farliga, som är mera farliga. Håll dina vänner nära. Men undrar om man har lärt sig sådana där grejer, de här som håller på med den här strategiska, eller nej. Nej, jag vet inte. Det verkar på något vis vara väldigt mycket ja, informationshanteringsfrågor helt enkelt. Ja, det är ju lite sådär speciellt alltså. Och yttrandefrihet och demokrati och allting. Och ja, det är nya tider helt enkelt. Så är det ju. Och det här kommer ju bli världens liv då. Och det blir ju såna här konstiga grejer. Man har ju använt Sida till exempel och
UNHCR och de här på något konstigt vis helt enkelt. Och Riksrevisionen ska börja granska statens arbete med att utvärdera bistånd. Alltså, Riksrevisionen har inlett en granskning för att se om statens arbete med att utvärdera bistånd håller hög kvalitet och används för att utveckla biståndet. De har ju ingen bokföring, knappt. Ingen värd namnet i alla fall. Nej. Riksrevisionen är på hugget alltså. Det är annat än på... Ja... De här systrarna Enboms pappas dagar. Undrar om man har satt det i system från början. Ungefär som man har gjort med Ekobrottsmyndigheten och Finansinspektionen. Kanske. Ja, man vet ju inte. De kanske kom på det någon. Man skulle kunna tänka sig det. Ungefär som i fackföreningarna och Saltsjöbadsavtalet. Saltsjöbadsandan alltså. På det här Wallenberghotellet alltså. Aha, det är det som var en blåsning redan från byggstarten liksom. Men det verkar ju fantastiskt. Vilka grejer. Ja. Jaha, och Sverige slänger då årligen bort då 47 miljarder spänn då på internationellt utvecklingssamarbete. Och det är muter och det är kickbacks och det är allting som har att göra med de här globalistiska företagsintressena i investorsfären. Det var märkligt alltså. Ja. Jag undrar om de här privata då, liksom om de tvättar pengar också. Kan det vara så? Jag vet inte. Som spelbolag och techjättar och sådana här. Annonsintäkter. Ja. Ja, det är väldigt svårt att veta det där. Ja. Ursäkta mig. Ja. Det där får man nästan fundera på, om att det här kommer i tiden nu liksom. Och det här med att finansiera olika terroristorganisationer. Men vad gör man då om det visar sig då att Sida har stoppat över pengar till ja, vad ska vi ta för någonting? Ska vi ta någonting i Afrika kanske? Ja, jag vet inte. Boko Haram kanske. Ja, ja, men någon sån där gäng liksom. Och så har Sida gett dem stålar. Men är inte det med, liksom, har inte det med terrorism att göra då? Var det inte Hillary Clinton som inte ville klassa dem då? Ja, det var det ju. Vadå? Ja, men om Sida ger dem pengar då, så kan vi ta, då tar vi den här magnetiska akten då. Ja, det är samröre, uppmuntrande terrorism och hej och hå liksom. Och så har de här med dollar. Jaha. Hur blir det då? Det blir ju kåken för några i alla fall, det är helt säkert. Ja. Och de kommer säga att de inte visste något. Ungefär som när Eriksson anställde som ska säga att han inte visste någonting. Men, ja, ja. Det, så kan man ju säga. Kanske inte håller, nej. Ja, ja. Det är så dumt så att det liknar ingenting. Men det är tydligt, så är det ju. Och nu kommer de här migranterna att bli klimatmigranter, säger man då istället. Ja. Och sen tar man då på den här Rare Foundation som har mycket blandad kvalitet på analysen. Som, där kan man väl säga så här att, ja, vad ska man säga... Population Replacement Scheme då. Och jag vet inte. Ja. Men verkar inte det skälet liksom lite tunt i förhållande till det övriga som vi pratar om här? Blir inte det liksom, inte det sådär lite svävande upp i luften? Ja. Jag menar, man kan ju säkert motivera det i saklig grund också så där liksom på fler sätt, men nej, ändå alltså, man får nog fan kamma sig lite grann i den delen också faktiskt. Så är det nog faktiskt. Och ja, amerikanska valet är vad det är alltså. Och ja,
det här blir kontroll över representanthus och senat för republikanerna. Och man måste liksom tänka på vad är målet med det där nu då? Ja, det är ju det som är målet. Och ja, då kan det ju hända en massa saker och det måste hända en massa saker dessutom. Och det är ju tanken. Men det här är ju alltså en långsiktig planering. Det är inte ta Hillary Clinton och släppa ut henne på Gitmo och hugga huvud av henne. Det är inte det här är alltså. Det här är ett folkbildningsprojekt också. Mm. Själva verksamheten ska vara exponering. Folk ska förstå, folk ska inse vad är det här för någonting och vad är det som är fel, kanske framför allt. Hur har det kunnat bli så här? Vilka människor har gjort vad med vilket syfte? Är det här vad de har gett sken av verkligen? Där är vi nu. Ja, demokraterna är alltså stressade alltså. Och det här går inte att göra någonting åt längre. Så, och ja, vad ska vi säga? Det här Elon Musks lilla företag här nu med Twitter. Mm. Det var en vattendelare alltså. Mm. Hur går det för Facebook och de här övriga nu? Det kan man fråga sig, det kan man fråga sig faktiskt. Det är många saker som blir jättetokiga nu. Och ja, det här med Brasilien till exempel, då har man ju släppt rapporter och visar att det förekommer fusk med elektroniska maskinerna här. Och ja, och man kunde styra och ändra valet och ja, man har tillsatt en utredning här. Vad det här är för någonting då. Mm. Ja, det var ju lite förargligt alltså att det kom fram så där snabbt. Alltså. Ja, och att man har förberett det här lång tid från den djupa statens sida, det är inte samma sak som att de som har förberett och bekämpat eller motverkat den djupa staten har förberett sig sämre. Men nu gäller det att vinna eller också så är det över helt enkelt. Mm. Och det kommer naturligtvis vara så att verkligheten vinner. Så är det bara. Jaha, och såna här teatergrejer som World Economic Forum och såna här världsordningar hit och vilket nummer och lalala liksom. Mm. New World Order infördes 46 efter Bretton Woods. Mm. Dollarn som reservvaluta. Mm. Så är det. Mm. Inte ens John McCain förnekade det. Faktiskt. Och ja, så där. Och rösträkningen håller ju på i USA och det här lär ju hålla på en stund om vi säger som så. Det går inte så lätt här alltså. Och cheferna på Twitter tycker det är lite tråkigt att jobba kvar där nu. Så de ja, de lättar helt enkelt medan tid är. Mm. För det är ju så att om det är så att de har samarbetat med underrättelsetjänsterna. Och det i sig kan ju ha varit lagstridigt då, eller varit utgjort ett brott mot konstitutionen. Ja, då blir det ju inte, ja, det blir inte villkorligt och penningböter alltså. Nej, det blir det inte. Så där faktiskt. Ja. Jaha, EU måste ja, militarisera väg och järnväg då. Ja, vad ska man säga? Hur effektiv kan man vara liksom när man håller på med det här? Det kan inte vara så att man är så dum i huvudet som man säger sådana där, som här Josep Borrell gör alltså. Och han måste hitta ett sätt att snabbt flytta resurser till öst alltså. Ja, jag vet inte. Är då tanken då att man ska
dra iväg på något invasionsföretag, eller är det så att man har sett då hur eller man måste snabbt kunna mobilisera någon form av skydd mot ett eventuellt ryskt angrepp då, när Ryssland ska ut och ja, skapa imperium, eller Vladimir Putin har blivit galen av maktberusningen och såna här grejer. Jag är inte helt på det klara med vilket det är, alltså. Faktiskt. Det är jag ju inte. Nej. Men ja, det finns inte för närvarande någon specialiserad järnvägs- eller väginfrastruktur för att stödja överföringen av stora mängder militära resurser från ena sidan av blocket till den andra, och notera att anpassningen av Europas mobilitetssystem var kritiskt för EUs försvar. Ja, det där är ju så bra så det är inte klokt, men det kan ju vara så här också. Det finns ju massa människor som tycker att det där låter ju rimligt liksom. Mm. Kan man göra det också? Men om man ska så att säga öka handeln då till exempel i den riktningen. Mm. Och tvinga fram de här byggnationerna. Mm. För annars kan man ju ge sig fan på att det är gäng som håller på den djupa staten nu. De kommer ju säga nej. Om man kommer med en idé sen om att vi skulle bygga ut kommunikationsnäten här. Mm. Det gäller ju att smida mina hjärnor till varmt, menar jag. Mm. Det här kanske jag har tänkt på det. Jag vet inte. Ja. Ja, diplomaten betonar också behovet av att förbättra EU:s samarbete med NATO och länder som Ukraina, Moldavien och västra Balkan, och vara redo att sätta in styrkor i de här regionerna. Mm. Ja, det där är ju lite speciellt ändå, alltså. Mm. Så man får nog överlag nu se de här nyheterna som det ser ju jävla dumt ut, alltså, och illa och sådär, men får man kanske försöka ta de här delarna information och titta på dem lite så här och fundera på, men vad skulle det här kunna vara egentligen, och det där måste väl han ändå förstå liksom, och är han så dum verkligen och så, men och man ska inte tro att folk är så där dumma faktiskt. Ja, det är som det är helt enkelt, och ja, det är någonting man inte vet, säger man då med på Federal Inquirer. Och ja, det här är liksom speciellt nu. Det här med tiotals miljoner amerikaner berättar för flera opinionsmätare under en period av månader att deras främsta oro inför mellanårsperioden var inflation, brottslighet och immigration. Alltså, ja, det kan man ju säga alltså. Och det här som händer i valet där. Mm. Men det händer ju ändå. Det går ju liksom inte att göra något. Vad som händer med det valutafinansiella systemet, alltså monetärmekaniskt. Mm. Det är ju inte en politisk fråga. Det har ingenting att göra med politik eller ideologi eller whatsoever. Tillväxtkravet bygger inte på höger- och vänsterparadigm och tralala-grejer. Ränta, nominellt belopp och löptid. Det är tre saker. Ja. Det har ingen betydelse. Om det är kommunistisk ränta eller om det är islamsk ränta eller ja, sådär. Man får faktiskt hålla sig lite nykter i det här. Ja, vad är det som händer? Ja, systemet är skuldmättat. Och det är nog dags för även amerikanerna att ta tag i den delen. Alltså. Mm. 500 000 österrikare kräver rätt till kontanta betalningar. Att det läggs till landets grundlag. Mm. Ja, ja. Det ser man. Där ser man. Mm. Som sagt, det är friska vindar i öst, som Hermansson säger.
Österrike. Ja, det är mycket friskt som sagt. Lennart Johansson, sanningen och FIFA, fotboll, pengar och korruption. Och som bild då. Ja, jag vet inte. Men han var en hedersknyffel den där, tror jag. Ja, ja, vi får väl se hur det blir med den saken. Jag undrar om inte Arne kommer in i det där också så småningom. Ja. Det är så in i helvete sorgligt att se hur Sepp Blatter och Platini köper afrikanska röster och på så sätt lurar Lennart Johansson. Jag vet inte. Var han så jättebra då egentligen då, tror jag. Undrar om det inte finns någonting på honom alls. Han skulle vara den enda svensken i hela världshistorien som har gjort en internationell karriär som inte var korrumperad i sådana fall. Jag tror inte den svenska representationen i världssamfundet, ja, jag tror inte den främst präglas av moralisk värdighet helt enkelt. Nej, det känns inte som det faktiskt. Jag tror det är så att Transparency International har redovisat att Sverige har jordens mest korrumperade industrialister. Globalister, ja. Jag tror det syns också på Swedbank. Jag tror det syns på Ericsson. Jag tror det syns på Atlas Copco. Jag tror det syns på Telia. Fiskögat, Gulnara Karimova. Det syns på det svenska rättssystemet som inte kan lagföra de här för någonting. Som sagt, jaha, och Carl Bildt, han tror inte att Donald Trump blev glad av att läsa Wall Street Journal den här morgonen. Och andra, ja, blev, och där står det ju alltså, han har misslyckats då 2018, 2020, 2021 och 2022 alltså. Ja. Han har misslyckats verkligen. Det kanske beror på vad man uppfattar att målet är med det han har gjort. Och när då hans vapendragare och den stora intellektuella stjärnan Anders Åsnelund där, när han skriver liksom, ja, den mest intressanta frågan efter amerikanska mellan årsvalet då är huruvida de gav då, ja, republikanerna tillräckligt med ryggrad så att de kan sparka ut Donald Trump och hans anhängare. Ja. Ja. Han är ju kompis med Kolomojski, de här Åsnelund där. Det är liksom ett stolpskott utan, ja, motsvarighet helt enkelt. Han är, det tror jag faktiskt. Jag tror han är vår, en av våra värsta alltså. Ja. Och då skulle jag vilja prata monetärmekanik. Men jag kanske skulle kunna prata lite, ja, filosofisk idealism också kanske. Ja. En själslig djuping känns det som att det är. Sensibel. Jag är säker på att han är neuromuskulärt väldigt intelligent också. Ja. Han ser ut som den typen alltså. Det har de gemensamt om där. Det kan man ju säga i alla fall. Och ja, det är många som är rätt så upprörda nu. Och spionprogram löper om och är amok i Europa. Och det är det här Pegasus då. Och Israel och så Ericsson himla. Men som sagt, vad säger Netanyahu här? Varför skyller man på Israel i det här? Sa inte Netanyahu någonting om att Israel aldrig varit demokrati i något som helst sammanhang? Och det är faktiskt så att pengarna styrar också. Ja, det gör det med så. Och dessutom så, det är B6 som mutade Netanyahu där. De köper kärnteknologin från, ja, Ericsson, ja precis. Ja. Och så var det då det här Thyssen Grupp också, ja.
Mubåtarna där, ja. Undrar om Netanyahu visste om allt det här. Kanske var med och spelade det här, kanske. Ja. Det kanske är en bra grej att göra så. Jag vet inte. Pinpointa liksom lite grann här. Ja, jag tror det. Jag tror någon har tänkt till där, faktiskt. Jaha, och vem kunde ha anat alltså? Ja, Säpo kopplas in i kommunens internutredning av Bodil Hansson. Och det kan man ju säga är ju anmärkningsvärt att de inte har upptäckt att hon har släpat hit kinesiska delegationer för att prata om då den punkt som är så viktig så att den utgör tillsammans med Arlanda och Göteborgs hamn då det viktigaste som landet har, alltså det vill säga sträckningen Sundsvall-Trondheim, alltså E14 där. Där ligger ju ändå Atlantfibern också bredvid och där ligger järnvägen alltså. Och så Ljungan är Sveriges mest utbyggda älv och där försörjer man alltså till exempel Mälardalen, Amazon. Mm. Det är konstigt att det inte borde inte MSB ha liksom, och om det gäller det här logistikcentrum då, det är som en inte obetydlig del, de har ju byggt ut då och man har inte lagt lite pengar och energi på det här bygget alltså. Det har man räknat med ska bli betyda någonting faktiskt. Det verkar konstigt alltså. Och ska man vara riktigt krass kan man säga så här också. Hur i helvete gick det till då? Det här är naturligtvis en teater som är riggad oerhört länge. Så lång tid tillbaka. Så. Och de här fartkamerorna alltså. Konstig grej alltså vad det kan bero på. De kanske ska fylla ett syfte. Fast kanske inte just med farthållning alltså. Det behöver inte vara så illa. Nej. Speciellt alltså. Mycket speciellt. Sundsvalls kommun har alltså beslutat tillsätta en intern granskning av relationen mellan den nu åtalade för detta vd för kommunala bolaget Skifu och Bodil Hansson. Som sagt, vi tar ner flaggan när det gäller det här. Vi flaggar om Bodil i den meningen. Vi kan inte ens föreställa oss att hon får plocka hem eller plocka kinesiska delegationer till Sundsvall och ta upp dem på lunch på Södra berget där utan att oppositionen får vara med och utan att då säkerhetspolisen har gjort. Det verkar ju jättekonstigt. Nu kommer Säpo in i bilden. Ja, det är klart. Nej, det sköter ju inte jobbet i sådana fall. Att ingen amerikan upptäckte det där också. Ja, de i Kina har ju de sagt i deras main issue liksom. Ja, det verkar konstigt alltså. Det är ju ja, den interna granskningen ska göras av kommunens säkerhetsansvariga under ledning av kommundirektören Jonas Walker Walker. Ja, visst vet du. Mr. Walker. Ja, fantomen. Det handlar om att klarlägga om det uppstått en jävsituation. Alltså om Bodil Hansson varit med och fattat beslut som rörde bolaget trots sin nära koppling till dess vd. Om detta i så fall skadat kommunen. Och det är ju knappast så att man kan väcka talan mot Bodil i det fallet. Och jag är rätt så säker på att det borde man inte göra i alla fall. Så det är bra med det. Jag har en känsla av att däremot Bodil Hansson känner en hel del människor som just nu tycker att det här är jävligt tråkigt. Och jag tror ju faktiskt att den här liraren på Skifu där, jag tror han känner fler människor som har hållit på med mutor än någon annan gör. Jag vet inte hela världen, men man kan väl säga så här att i alla fall påfallande många i Sundsvallsregionen, så kan vi säga. Och man kan ju säga så här att han känner till fler mutaffärer än nästan alla andra. Kan det vara så? Som advokaten sa där. Att många börjar bli oroliga nu. Kanske de på kommun också. För vad som ska komma fram vid den här rättegången. Ja, det vet man ju inte. Men Bodil har något att berätta också. Fast Bodil har ju lite mera spridning på sitt kontaktnät på något vis, tror jag.
jag ska inte säga så, men i alla fall verkar så. Mm. Jag tror hon känner folk på Sveavägen 68. Ja, så kan det vara, ja. Så kan det vara. För det är ju inte så små saker de här med Deripaska och sånt. Och han verkar ju muta överallt han. Han verkar ha haft det som uppdrag, tror jag. Han åkte runt och mutat, för han mätt ut mutbarheten. Det är det man har mätt. Ja, inte ens en svensk tror på det där längre med Putins oligarker liksom. Som ger 10% av det han tjänar till Vladimir Putin privat liksom. Nej, det är ingen som tror på det här. Och västvärldens underrättelsetjänster har inte lyckats lokalisera de pengarna i bankerna. Nej, kanske inte. Jag vet. Ja, man vet ju inte. Ja, man måste även undersöka om sekretessskyddat material har kommit i fel händer. Något som kan innebära att kommunen får vända sig till Säpo, säkerhetspolisen alltså. Som sagt, vad blir av det här? Men jag tror att det växer och kommer innehålla en helt... Jag tror att det är ett Sassman-fönster alltså. Hur mycket som ska exponeras av det, det är kanske svårt att säga. Men att det leder vidare, det är helt säkert, som advokaten sa det. Det kommer fram annat. Det kommer fram annat i det här. Ja, undrar vem som är skyldig till vad alltså, faktiskt. Och man räknar för hand i Arizona. Ja, det är ju konstigt. Det där är ju, ja, som det är nu. Man litar inte på de här räkningsmaskinerna alltså. Nej, det gör det. Och det är inte möjligt att garantera de program som kördes i de elektroniska röstningsmaskinerna är fria från skadliga. Eller för att de är manipulerade alltså. Och Brasiliens president Jair Bolsonaro är då indragen i en kamp som påfallande lik valet 2020 mellan Trump och Biden. Ja, det där är ju lustigt faktiskt. Ja, han är väldigt populär också, det är konstigt. Ja, jag vet inte, det får vi se alltså. ICA har naturligtvis en roll i det här och en plats naturligtvis. Sofia 28 skulle köpa tårta på ICA Maxi men blev istället visad en högljudd porrfilm. Jag tappade aptiten och suget helt enkelt. Det var hemskt. Jag kände bara, jag ska inte köpa någon tårta. Vad är det här? Ja, men det var en bra bantningstrix. Var det inte det? Det kan man ju ha då liksom. Folkhälsotrick alltså. Ja, som sagt. Det är som det är. Det är som det är absolut det här. Och Jakob Wallenberg i Ekots lördagsintervju kan man höra på för de som orkar med det. Och ja, får väl anta att det här med fotbollen och det här med terroristorganisationer och stödjande av en det ena, en det andra. Kanske ska ha Reinfeldt där alltså. Bröd- och skådespelsindustrin, vi har sagt någonting om det. Faktiskt. Ja, jag vet inte. Jag vet inte faktiskt. Extremvärme väntas kan bli rekord. Värmerekord i november alltså. Ja. Det är ju lite konstigt faktiskt. Ja. Udda va? Det är som det är. Kort sagt. Och
Det gäller ju att skapa tillräckligt med falska röster också nu, så då behöver de ju dra ut på tiden också. Det har vi inte sagt så mycket, men det tror jag ni vet, det här med att det faller rösterna för den som är utsatt för fusket då, i det här och ja, sådär. Och som sagt, svensk domstol kan pröva Lundin-åtalet alltså. Det blir perfekt då med tillämpningen av Magnitsky-akt då. Ja. Det kan inte vara så där jävla kul alltså. Nej, det kan det ju inte vara. Och nu måste jag ändå i det här läget också, måste man väl säga så här att man får Bill Browder att göra det här alltså. Alltså själva grejen med Magnitsky är ju lögn liksom. Der Spiegel har gjort en jätteundersökning om det där, så det är inte mycket att snacka om. Men svenska medier, de håller på och håller i alltså i det här. Mm. Och man kör igenom den här Magnitsky-akten. Den är ju som klippt och skuren för de här lökiga oligarkerna vi har här i Sverige som parasiterar på hela jorden liksom. Och exploaterar och håller på med, alltså hej och hå liksom. Ja. Det blir ju klockrent alltså. Och sen har de kört dollar också då, för säkerhets skull. Mm. Så det blir liksom inte så mycket kvar av det här, vad det lider. Men hur fan kom det sig att Browder gjorde det? Och det är samma sak med anmälan där. Och den här liksom teatern med Bonnesen. Mm. Ja, hon vet ju liksom mycket väl vad det här är. Alltså. Och hon har ju inte varit en minut direktör på den här banken utan att ha pratat med amerikanska myndigheter från början. Ja, men om Donald Trump 2016 börja prata om det här med Ericsson, så då hade han nog koll på resten av koncernen också, tror jag. Någon av hans strateger kan ju ha kommit på idén och googla faktiskt. Mm. Kanske. Möjligen. Mm. Jag vet inte. Men det kan ju vara så. Mm. Och då, hur blir det här egentligen med Browder och Bonnesen och Swedbank och... Som fanns i Ukraina där också, men la ner hastigt och lustigt alltså. Kan det vara så att man tänkte att om Swedbank i Ukraina finns kvar, då kommer inte den här folkbildningen att gå i land. De kommer fastna någonstans här alltså. Det blir för mycket stickspår helt enkelt. Mm. Så de kommer tappa huvudriktningen, det är svårt att komma tillbaka. Vi måste ta bort den där banken helt enkelt. Och så måste vi tagga ner det där. Har det varit mycket om den där verksamheten? 14 och 15 där och så. Men det har knappt varit någonting, va? Varför inte då? Det här är ju konstigt. Faktiskt. Det där är ju jättemärkligt. Mm. Kanske Göran Persson vet. Kanske det är Paska vet något. Och precis som på beställning så får Putins oligark nej av svensk domstol tvist om miljardbelopp alltså. Och nu får han kalla handen av Svea hovrätt, men striden är inte helt förlorad. Och då kommer vi tillbaka till den här historien som vi har pratat om i miljon gånger, tror jag. Med den här lilla skiljedomstolen där. Mm. Men det där är konstigt alltså. Det där är konstigt som fan. Alltså, den här grejen har inte att göra med Kubala, alltså, utan en långdragen tvist i Montenegro. Det hela kretsar kring en tidigare investering i aluminiumsmältverk. Oligarkerna har krävt 6 miljarder i ersättning. Kraven avvisas av det svenska skiljedomsinstitutet på Surbrunnsgatan. Ansåg sig ha bristande behörighet i nationell skiljedom, ett sätt att lösa tvister om utländska investeringar, och en del av ärendena handläggs av Stockholms handelskammares skiljedomsinstitut alltså. Beslutet överklagades till Svea hovrätt, och det vill Oleg Deripaska att rätten ska göra en annan bedömning så att ärendet kan tas upp igen alltså. Det är mot den bakgrunden som Svea hovrätt idag fattade beslut. I domen framgår att hovrätten ogillar käromålet, det vill säga inte bifaller Oleg Deripaskas krav. Han ska nu ersätta Montenegro för rättegångskostnader i hovrätten med 628 000 euro och 950 000 kronor i motsvarande
För det är räntan då. Och ja, vad ska vi säga? Domen är dock inte helt, eller dörren är inte helt stängd. För hovrätten säger så här också. Att avslutningsvis att målet rymmer frågor där det är av vikt för ledning av rättstillämpningen av ett överklagande prövas av Högsta domstolen. Så. Och därför får man överklaga det här alltså. Mm. Konstigt alltså, till Högsta domstolen. Handlar om svenska rättssystemet ser ut alltså. Och en sån som Deripaska börjar göra såna grejer. Kan det vara planerat? Eller det bara blev så kanske? Mm. Mm. Man vet ju inte. Det kan man ju inte veta. Och det ena sökt Olle Deripaskas advokat. Han verkar inte vilja prata. Han kanske tycker att ja, det här är ett folkbildningsprojekt. Man vet ju faktiskt inte det. Sådär. Ja. Det är speciellt alltså. Mm. Han har visst intresse i Calcutta. Ja, så är det ju faktiskt. Och Kiev är redo för förhandlingar alltså. Och ja, det är ju som det är med den saken. Och som sagt, ja, ska den nya lagen gå under radarn? Ja, faktiskt. Mm. Det där vet man ju inte hur folk reagerar på. Men klart, de springer med första känslan, det gör de ju sådär. Och, ja, det där är, ja, man har en artikel här då i Svenska Dagbladet som är lite speciell, det får man nog fan med säga alltså. Och jag trodde inte på när jag hörde det först, det var liksom för galet något, jag hade just något så när förlika med tanken framtiden om NATO-medlemskap med vetskapen om att det kommer ju ändå att gå och granska alltså. Då kommer nästa slag alltså. 16 november väntas nämligen riksdagen rösta för en ändring av yttrandefrihetslagen, grundlagen och tryckfrihetsförordningen som kommer kraftigt att begränsa denna möjlighet alltså. Ja, det hela går under något så kryptiskt som den nya lagen om utlandsspioneri, proposition 2021-22:55. Alltså innebär det kortligt att de blir brottsligt att röja uppgifter gällande internationella samarbete som stör för Sveriges relation till andra länder alltså. Mm. Ja, men det kan man ju tolka som att man ska skydda då de här bolagen alltså. Mm. Ja, vem granskar den som granskar? Mm. Ja, och folk har alltså ingen aning alltså. Det där är ju, vi trycker på knappen över 100 gånger i veckan och man har inte chans att sätta sig in i allt. Och har ledningen sagt att man ska rösta ja, då gör man det. Det låter som värsta jävla knapptryckarna. Ja, faktiskt. Ja. Hela den där artikeln är lite speciell på det viset alltså. Det är, ja, jag har alltid varit sparsam, försökt vara sparsam med orden, undvika stororden som Torgny Lindgren brukade kalla dem. Ja, jag har tänkt att det kan komma då de här verkligen behövs, de här stororden, att det var då, då måste de ha kvar sin kraft, sin skärpa så att de biter. Det har inte hjälpt här alltså, för ord är en gemensam resurs som med annat som alla äger finns det en risk för missbruk. Allmänningens tragedi brukar det kallas. Och det har nu drabbat yttrandefriheten alltså. Ja, det är ju som det är alltså. Faktiskt, blir det någon NATO-medlemskap då? Mm. Är det huvudfrågan egentligen? Mm. Den amerikanska militären är en huvudfråga i alla fall. Men vi får ju hoppas att de som sagt inte behöver kliva ut banan helt på det viset. Alltså. Det är ju mycket mer smakfullt om det inte behöver bli så. För det skapar alltid öppningar för yrväder alltså. Sådär. Faktiskt. Jaha. Och han blir Sveriges säkerhetsrådgivare alltså. Och det handlar om Henrik Landerholm då. Och
Ingen kommer undan, brukar vi säga. Hans syrra Karin Kajsa Landerholm, numera Enström. Ja, han, det är lite lustiga familjen det där, skulle man kunna säga. Han lämnar jobbet som generaldirektör för Myndigheten för psykologiskt försvar för att bygga upp och vara operativ ledare för ett nytt nationellt säkerhetsråd. Han blir Sveriges säkerhetsrådgivare. Beslutet tog på dagens regeringssammanträde. Ja, man har inrättat den där institutionen i alla fall då. Så kan man ju säga. Och ja, han har varit riksdagsledamot för Moderaterna, rektor för Försvarshögskolan samt ambassadör och generaldirektör. Inte dugg politisk typ alltså. Ja, och han tackade ja till att bli Sveriges första nationella säkerhetsrådgivare. Och ja, vi lever nu i en tid där många hot kan riktas mot Sverige, och det kräver mer av den samlade förmågan att analysera och koordinera insatser mot nationella säkerhetshot. Alltså, kommenterar statsminister Ulf Kristersson. Ja, som vi säger. Ja, det är nog ingen dum idé att göra lite mer som andra länder gör, faktiskt. Det kommer nog bli mer av det. På så vis, alltså. Mm. Sådär. Och det här med att påverka andra, relationer med andra länder. Menar de på allvar då att om svenska företag begår övergrepp, dåligheter i andra länder, så skulle det vara någonting som de länderna skulle bli förbannade om svenska journalister uppdagade? Hur tänkte de här nu egentligen? Ja, det där är liksom, det är lite som med allting här nu, va? Skulle man väl kunna säga. Faktiskt. Och det här med Magnitsky-akten i vad som nu kommer, det är ju bara som det är alltså. Faktiskt. Det är bara så. Och det här med att man skickar valdata till Kina alltså. USA. Men det var bra liksom. Ska det få det vara så? Nej, det går, hur kan det bli så? De är inte kopplade till internet. Hur går det där till? Egentligen är det tankeöverföring kanske. Och som sagt, på tal om bonusens desperation, som man sa då på något tv-program. Alltså, ja. Från skuggor, storyn bakom amerikanska sanktioner, det är Spiegel då, som har gjort en jätteartikel, och det kan man ju säga är lite speciellt här. Och bonusen då har gett sig på Browder, som hon garanterat vet att det är en bluff, men gör det liksom öppet på något vis av någon anledning. Ska Magnitsky upp i det här? Men själva grejerna som står i lagen är väl inget konstigt. Det är bara det att det finns inga liksom tänkbara pretendenter på världsscenen för att bli lagförda för den här typen av grejer. Alltså. Utom egentligen då. Fast de kommer från ett ställe där det inte alls förekom. De kommer från en humanitär stormakt. Ja, just det. Ja. Men fan, fattar inte Browder att det där var inte så bra? Alltså. Det gjorde han nog faktiskt. Han gjorde nog det, ja. Och bonusen har varit på båten hela tiden. Ja. Det är teater från början till slut i alla fall. Det börjar nog alla förstå nu. Och det här har varit planerat extremt länge. Så. Ja. Och det här, ja, polisen i Sverige och ja, SD tror inte på klimatkrisen. Det är ju liksom som det är nu, va? Och ja, valet i USA är som det är, och medierna gör vad de gör, och det är mal. Det här handlar ingen sprinterlopp alltså. Det är mal, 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 och så blir det växling, och så blir det ännu mer och mer som mal. Och där befinner vi oss. Och ja, som sagt, det är mycket nu. Och Lindsey Graham säger att demokraterna kommer att förlora senaten, och det här är klart om några veckor. Så är det.
Och de flesta vet om att det är så. Även den djupa staten och även demokraterna. Även medierna i Sverige. Mm. Det kommer en väldigt, väldigt annorlunda tid nu. Och ni är fantastiska och jag är jätteglad att vi gör det här tillsammans alltså. Det är helt otroligt måste jag säga. Och jag ska väl dra, jag kan avsluta med det här att underrättelsetjänstkollektivet skulle ha missat att Bodil har bedrivit geopolitiskt strategiskt påverkande verksamhet i Sundsvall förefaller milt uttryckt inte så troligt. Så det måste ju vara något annat här då. Att Sergej Lavrov uttryckte som han gjorde vid presskonferensen med Ann Linde sammanfattar väl det här och man förväntar sig alltså inga besvikelser i globalfrågan då alltså. Och det är Paskas temperaturmätningar i mutklimatet då och sådär. Och det svenska rättssystemet också kommer han ju upp i där Paska där han Sundsvalls oligarken alltså. Bodils nyligen genomförda Kinaövningar på Södra berget alltså gällande logistikcentrumdriften alltså med kontrollen över E14 och järnvägen och Atlantkabeln och så alltså. Ja, det märkte de inte det säkerhetstjänsterna då att man, det var kineser som tänkte ta befälet där då. Kan jag missa det alltså. Ja, det verkar inte helt rimligt om jag säger som så alltså. Ja, och det är klart att ja. Det är lite udda, så det är så udda att ingen ens borde vara förvånad över de här dumheterna. Men USA skulle, om detta var allvar med att Kina var den värsta fienden, naturligtvis tycker det var en jävla toppen idé då att de kontrollerar hela den norra knutpunkten för svensk strategisk landtransport i ost-västlig riktning, inklusive NATOs Atlantkabel då längs E14. Och, eller så kanske de inte tycker att det är någon tupp. Eller toppen grej alltså så. Nej, det tror inte jag alltså. Och ingen underrättelsetjänst på jorden skulle komma på idén liksom att geofensa Bodil Hansson som kommunstyrelseordförande och alla hennes kompisar också. Mm. Det, så skulle det inte vara. Nej. Så det är större alltså. Därför går det riks. Mm. Och som sagt, det är ju ett jävla käckt parti det där. Hedligt folk alltså. Ja. Hedligt folk alltså. Samma skitiga insida. Mm. Men det kan ju vara så att man kan resa sig. Och kan ju vara så att man kan resa sig. Och sen spela. Spelet. Baklänges. Så kan det vara. Mm. Men det, kära vänner, så kan vi väl anse att den här fredagen är till ända. Och ja, som sagt, du gamla, du fria. Det är som det är nu. Och ja, många är upprörda och tycker att livet är så där alltså, helt enkelt. Inte vi. Vi tycker att det här är fantastiskt. Och som sagt, det allra största tack för allt ni gör. Och så återkommer vi då när det blir dags. Och det är ju senast på måndag. Så får jag tillönska er en trevlig helg och framförallt en trevlig fredagkväll. Så hörs vi sen. Hej!